Sessionsrollen ligger i Stockholm. Stockholms största station. I sessionsrollen kan du ta dig med pendeltåg, tunnelbana eller fjälltåg. I Stockholms central kan du byta till blå linje, röd linje och grön linje. Nu kommer vi upp till den gröna linjen. Den gröna linjen kan du ta dig till Farsta, Skarpnäck, Hagsätra och Farsta strand. Linje 19 och linje 18 och linje 17. Du kan även åka till Fruängen, Norsborg och Ropsten med den röda linjen. Linje 11, 13 och 14. Och andra hållet mot Hässelby strand och även till Vällingby och Åkeshov på gröna linjen. Och även andra hållet på den röda linjen mot Norsborg, Fruängen eller Sätra eller Liljeholmen. Stadscentralen ligger i Stockholm och är knutpunkten till tunnelbanan. Och det är Sveriges största tågstation till centralen. Här ser ni Farstavagnen, linje 18 mot Farsta strand. Farsta strand ligger också söderut. I T-centralen kan du även ta pendeltåget till andra ställen. Har du se den som jag filmar i Stockholm City, så lägger den nu på min YouTube-kanal. I T-centralen kan du lätt komma till Fruängen, andra hållplatser som du vill åka till. T-centralen är funnits i många, många år. I T-centralen kan du snabbt komma till olika stationer i tunnelbanan. I T-centralen finns det allt att se. Och undrar hur den går till. Det får vi aldrig veta. T-centralen är ganska jäktigt och pantligt. Där samlas alla lokaltrafiken. Som pendeltåg och tunnelbana. Och bussar. Och även fjälltåg och rulltåg. Och Arlanda Express såklart. I T-centralen finns det Åhléns City. Det finns även också plattan där i Sergels torg ligger kulturhuset. Fina färger. Även i Västerskogen hittar de färgerna också i rulltrappan. Vill ni att jag ska filma där i den uppgången, i den stationen, så skriv när vi ska köra fältet. Och gärna skriv det. Och om du vill att jag ska filma Kungsråden, som är Sveriges finaste station, som jag tycker är sagligt vackert med alla konstverk, så kan du också skriva det i fältet. Ja, och till centralen kan du rätt komma till olika ställen i Stockholm. Vi kanske kommer ihåg tunnelbanan, den som visas på TV:n. Här har ni vissa delar den brukar spela in i. Och även den gången till blåa linjen mot Akal och Julsta och Kungsträdgården. Akal och Julsta ligger på blåa linjen mot, där kan du också ta tunnelbanan till om du vill åka till T-centralen. Så kan du rätt komma
med den blåa linjen till T-centralen från Mörby också, och ifrån blåa linjen ifrån Akalla, Hjulsta och Kungsträdgården och via och Solna. Ja, det finns mycket att se i centralen. Oj, det är Stockholms största tunnelbanenät, T-centralen. I T-centralen kan du lätt komma till olika ställen i Stockholms lokaltrafik. Det finns många platser att upptäcka i T-centralen. Det samlas alla tunnelbanelinjer, röda, gröna och blåa linjen. Nu kommer vi ner till blåa linjen som går ner till Kungsträdgården, Akalla och Hjulsta. Där kan du lätt komma till Solna, Sundbyberg och även till Rinkeby och Tensta och Akalla och Hjulsta. Längre fram, nu håller de på och bygger tunnelbanans blåa linje lite längre. Den kommer snart att rulla till Barkarby och Nacka. Men det kommer ta ett tag när den är i drift. Här har du blåa linjen mot Kungsträdgården och emot Akalla och Hjulsta. Akalla och Hjulsta kan du lätt komma, och det är jättefint att se naturen. Och nu kommer lite blått med svarta grejer. Jag tycker det här är lite fin målning i T-centralen med gula dörrar och lite stengrejer. T-centralen är lite sagorik, tycker jag också, på sitt sätt. Med sina gubbor och sina gula dörrar och även gula papperskorgar som ni ser. Där står en karta vad man kan åka till och vad det ligger och vad ni ska till. Och vilket tunnelbana som ni ska ta. Ni kan även gå in. Den kommer ligga här på YouTube, SS hemsida. Även konsten i tunnelbanan också kommer att ligga också på YouTube. Ja, gillar ni det här klippet så tryck tummen upp och tryck på ringklockan så får ni se mina program snart. Varför inte resan till Skärholmen centrum som ligger också på min YouTube-kanal. Så den kan ni kolla på. Och just det, Skärholmen ligger också på röda linjen mot Norsborg och Sätra och Mälarhöjden. Det är jättestort. Där har ni Stockholm City. Där fälttågarna går numera. Så att det är ganska stressig knutpunkt sen pentagonerna har fått sin uppgång där i T-centralen. Där har ni vad ni kan åka till. Och metro heter tunnelbana på engelska, ni som inte vet det. Det är bra att veta att ni kommer från ett annat land att kunna kolla vad ni ska till. Och även finns det information i T-centralen vid sitt centralstation där man kan ta SJ-tåg mot Jämtland och Skåne och Göteborg. Det finns även en SJ-center, den är liten. Den ligger också där uppe vid SJ, där uppe där man tar SJ-tågen. Vid restaurangen är uppe. Så det kan ni gå. Om ni vill. Om ni har möjlighet. Att göra det.
Det finns mycket att upptäcka tillsammans. Och nu är bokrean igång. Så att ni kan köpa en bok. Och kanske en bra deckarbok. Eller en naturbok. Eller en upplevelse. För att kunna läsa allting och läsa. Under färden när ni åker med tunnelbanan. Det finns mycket att upptäcka i Stockholm. Stockholm är Stockholms största och T-centralens största tunnelbanenät. Det finns mycket att se i T-centralen. Varför inte besöka T-centralen? Och det finns faktiskt en miniatyr av Stockholm på Kulturhuset. Där ni får se hur Stockholm var förr och vad den är nu. Så det är mycket att upptäcka i Stockholms central och i T-centralen och Stockholms city. Det här är en video om T-centralen, en dag i T-centralen. Som ni kommer att upptäcka vad om ni vill ha så här fina önskemål som jag filmar rulltrappor. Eller filma konsten bara. Så skriv det i kommentarsfältet. Eller om jag ska gå på så här hemliga platser. Så ni kan gissa vad jag är. Det är också bra att skriva i kommentarsfältet. Det finns mycket att se. Det här kommer Vällingbyvagnen. Som går till Vällingby linje 18 eller 19 eller 17. Det har vi Ropstenvagnen linje 13 mot Ropsten. Som ligger på röda linjen. Ja. Nu kommer min firma snart. Nu får jag säga vad jag gör för mig. Och hoppas att ni har haft en riktig tunnelbaneupplevelse i T-centralen. Och jag kommer att filma i Kungsträdgården. Men inte just nu. Men det kommer så småningom. Så håll ögonen öppna. Det händer något roligt. När man minst ana så kommer en film upp som gubben i lådan. Som jag säger. Så det här var nya tunnelbanan C30. Som jag tycker är ganska lugnt att åka. Den liknar lite i London. Tunnelbanan i London har ni åkt om. Så har ni möjlighet att åka till London. Så kan ni se. Och ni ser tunnelbanorna som rullar nu på röda linjen mot Norsborg, Fruängen och Ropsten. Ja, det är mycket att se till centralen. Så håll det god då. Och även till centralen kan du ha uppgång till Max och till Arlanda Express. Som går till Arlanda i Stockholm. Här har vi jättefina konstverk i taket. Så det finns mycket att upptäcka i T-centralen. Så upptäck nu T-centralen. Och ni som inte har varit T-centralen. Åk till T-centralen. Och kolla på konsten i tunnelbanan. Om ni vill så kan ni få en hemsida där man kan köpa böckerna Konsten i tunnelbanan och andra böcker som handlar om konsten i tunnelbanan eller upplevelse i tunnelbanans värld. Ja, då får jag tacka för mig. Jag hoppas att ni har fina teckningar som man riktar på rullbandet ner till bråa linjen. Så. Ja, där har ni jättefina målningar också. Och nu tar vi rulltrappan ner. Som ni ser så finns det inga färger i den rulltrappan. Så det är kanske några rulltrappor i Stockholmscentral som har de färgerna. Om ni vill åka Sveriges längsta rulltrappa så ska ni be till Västra skogen på blåa linjen mot
Akalla eller Hjulsta. Där kan ni få åka Sveriges längsta rulltrappa. Den är mycket längre än Stockholms Citys rulltrappa. Men Stockholms City är Stockholms centrals största rulltrappa. Och Stockholms söderorts största rulltrappa. Men Stockholm och Sveriges största rulltrappa är faktiskt i Västra skogen. Som är jättelång att åka. Testa så får ni se hur lång den är att åka. Här har ni kartor över vad blåa linjen går till. Och hur många minuter är kvar till Kungsträdgården. Så det finns mycket att se i T-centralen. Ni får väl gilla den här. Om ni vill så kan ni gilla klippet. Så här får ni se hur många minuter är kvar till Hjulsta eller Akalla. Och där står Metro och T-centralen. Och lite information om tunnelbanan. Och nu vill se tunnelbanans historia. Och veta mer om olika tunnelbanvagnar och spårvagnar och bussar. Så kan ni ta er till Spårvagnsmuseet. Som ligger i Stockholm i Ropsten. På gas. Och den kommer jag också att länka här nere i fältet. Så vill ni att jag ska gå dit och filma och dokumentera på Spårvägsmuseet, så skriv gärna i kommentarsspåret. Och här har vi T-centralen i gröna linjen mot Hagsätra, Hässelbystrand och Hökarängen och Högdalen och Skarpnäck och även Fruängen och Spår och Ropsten på röda linjen. Ja, nu är den här filmen snart slut. Så jag hoppas att ni har haft det bra på färden. Jag hoppas att jag har pratat tydligt och att ni vet vad ni kan göra i T-centralen. Och här är också lite fina konster när ni går mot SJ och pendeltågen. Fina konstverk som är gjort av Fattis akvarellmålningar. Och där har ni också lite färger och lite fina färger. Blåa, röda, gula. Ja, det var för mig. Så tack för mig och ha en bra och vi ses någon gång. Hej.